Hej och välkomna till Anders Wallin Golf igen. Vi ska prata utrustning idag. Custom fitting. Varför ska jag inte köpa klubbor utan att kräva att få en custom fitting? Det är ganska enkelt tycker jag. När man går till klädaffären till exempel, då vill man att kläderna ska passa en. I rätt storlek, färg och så vidare. Det är samma med golfklubborna. De här måste passa er. I rätt längd på skaften, rätt tjocklek på greppen, rätt laj på klubbhuvudena, va. Otroligt viktiga grejer. Och alla är olika. Vi är olika långa, korta, tjocka. Så att otroligt viktigt att man inte köper golfklubban direkt från hyllan. För det är ett standardmått som ligger där. Och vi alla är inte standard. Vi är väldigt, kan skilja väldigt mycket, va. Och vad man gör lite snabbt om custom fitting, det är att man står och svingar. Man tittar svinghastighet. Och då väljer man då ett skaft som ska passa individen. Då tittar man mycket på hastighet, vad man sätter tryck på skaftet, alltså påfresta skaftet i svingen. Och det skiljer också väldigt mycket på olika från individ till individ. Man väljer rätt vikt på skaftet så att man får rätt hastighet och kontroll. Man väljer ett klubbhuvud som kunden och individen tycker om, som är lättspelat. Man kanske vill ha ett huvud som går högre, då får man välja ett huvud som hjälper till att få upp bollen, eller tvärtom. Men hörni, köp aldrig klubbor utan att göra en custom fitting. Jag lovar er, en golf kommer bli mycket roligare. Ha det bra hörni, vill ni fråga mig någonting, skicka e-mail på andersjulingolf.com. Ni får en jättebra dag, hej!